Hej på er och välkomna tillbaka till leksaksvärlden. Idag så ska jag visa en liten typ review på slime som jag har köpt. Och det är den här från BR, Slimy Oops står det. Och det är så här rosa, kostar 50 kronor. Så nu håller jag på att öppna. Oh my god. Oj, den var jätteslimig. Kolla. Den känns väldigt typ vattnig eller något sånt där. Alltså, jag vet inte. Jag vill att den ska göra så här poking sound. Den gör inte det. Men jag hoppades på det. Ja, det var typ därför jag köpte den. Jag ville ha poking sound. Det blir lite. Det här är en sån som pruttar. Typ. Wow, den är superstretchig. Nu kommer lite poking sounds för er som gillar liksom såna ljud. Men det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den. Och ja, ni kan gärna tumma upp om ni vill se mera slime-videos. Så hörs vi. Hejdå!